en av de bästa bidragen till en hållbar värld är faktiskt att se till att människorna i den mår bra. Och en av de bästa sakerna som vi kan göra som individer, känner jag, är att ha ett öppet sinne för all den kunskap och all den forskning som finns idag kring hur hjärnan funkar. Och alla de verktygen som finns som faktiskt kan användas i vardagen för att vi ska kunna må bra. Så att ikväll så tänkte vi att vi ska fullkomligt kärleksbomba er med just den kunskapen och all den forskning och alla de verktygen som man kan ta till sig i vardagen. Så att vi kan må lite bättre och därmed också bidra till en lite bättre värld. Don't worry. Cause every little thing is gonna be alright. Baby, don't worry about a thing. Cause every little thing is gonna be alright. Alright, rise up this morning, smile with the rising sun. Three little birds reach by my doorstep. Jag är här för att inspirera. Vi har ett tema på psykisk ohälsa där vi kan se att yogan har jättefina hälsoeffekter. Så jag tänker gå in och låta publiken prova på lite skön sittande yoga idag. Räta upp ryggen och känn hur nacken blir lång så att du tar plats i hela överkroppen. Vi stänger munnen och försöker andas genom näsan. Andetaget har sån stor kraft på vårt inre välmående. Så kan vi bara hitta ett djupt, skönt och mjukt andetag så har vi kommit väldigt, väldigt långt. Så försök att andas in och känn hur hela bröstkorgen expanderar. Och andas ut och bara njut. Slappna av i axlarna och känn hur armarna slappnar av. Och så bara ta några mjuka andetag för dig själv. Från magen hela vägen upp genom bröstet. Kanske hela vägen upp till nyckelbenet. Och känner utandningarna bara få dig smälta ut. Varför har det så mycket med kön att göra då? Varför är detta ett så viktigt fokusområde också när vi lyfter frågor som handlar om kvinnors hälsa och kvinnors hälsoutmaningar? Jo, det är det, och det är det i Sverige just nu. Det här är så här stod det på Folkhälsomyndighetens hemsida i våras. Och ett antal av oss som jobbar med de här frågorna blev intervjuade i lite olika medier och så där kring den här utvecklingen. Att plötsligt var det i gruppen som har spelberoende fler kvinnor än män. Och så har det aldrig varit i svenska undersökningar. Och så har det faktiskt inte varit någon annanstans heller. Och när vi läser forskningslitteratur och den forskning och kunskap som produceras om spelberoende från olika delar av världen, inte jättemånga länder men ett antal länder som är duktiga på detta, så är det ingen som har redovisat en siffra där kvinnorna är fler än männen bland de som har problem. Det är väl, nu ska vi säga, 5,5 år sedan jag satt igång. Främst var det egentligen för att jag ville... Alltså jag älskar snygga bilder och allt det också, men jag vill också få ut i text att allting inte är så himla perfekt. Jag får alltid höra bara, wow, vilket perfekt liv. Och så här, bara, ja, fast det är ju inte så. Det är så många människor som när vi går hem och stänger dörren så mår vi dåligt. Mm. Och jag ville liksom dela med mig av det, för att det har kantrat mitt liv hela sedan jag var liten. Delar du med dig redan från början, eller var det någonting som liksom kom senare? Nej, utan jag har faktiskt valt att dela med mig redan från början av min psykiska ohälsa och hur det har gett mig utmaningar i vardagen. Mm. Och liksom när du säger psykisk ohälsa, vad har det varit för dig? Min psykiska ohälsa är främst panikångestattacker och depressioner. Mm. Panikångestattacker är egentligen det som drabbar mig hårdast i vardagen och det som gör kan sätta hinder, så att säga. Jag tycker det är en fantastisk möjlighet med så många människor som är här så att vi kan sprida vårt budskap vidare. För vi representerar ett nytt fält inom psykologin som inte har funnits så länge, va? Där vi verkligen kan göra skillnad på den psykiska ohälsan. Men det intressanta är med stress också att många gånger så har vi då kanske på jobbet eller kraven eller hemma eller vad det är. Vissa dagar stressar vi med den här arbetsbördan.
Nästa dag kommer vi in och kanske mer arbetsbörda, men stressar inte alls. Men vi är ändå inte helt säkra på att anledningen till att jag stressar dig kraven på jobbet. Det är chefen, det är frun, det är mannen, det är världen. Okej? Okay? Men det intressanta är också att kan ni säga att vi har olika åsikter som människor? Kan ni säga också till och med att det finns inte två personer i det här rummet som tycker och tänker exakt likadant om allting? Kan ni säga det? Ändå såg jag ett videoklipp på nätet. Det var en man som tittade rakt in i kameran och sa han: "You have bought into the wrong model of the world." Det betyder, du har inte fattat en enda skit, grabben. Och så sa han: "The past doesn't exist, it's just a thought in the present moment." Och det betyder ingenting för de flesta människor. Men för mig försvann all ångest på ett ögonblick. Därför jag fattar vad han sa. Jag fattar vad han pekar på. Det fanns bortom orden. Jag inser på ett ögonblick några saker som var sant. Och jag tänkte berätta några saker som är sant nu. Inte vad psykisk ohälsa är, utan vad psykisk hälsa är. För var finns denna psykiska hälsa någonstans? Det är ett stort universum. Undrar var Gud har gömt lyckan. Jag har skänkt två tavlor till hälsogalan som ska auktioneras ut till förmån för forskningen om kvinnors hälsa. Och det är då porträtt av Nina Pressing, Alexandra Charles och Nanne Grönvall. För mig är målandet och ritandet min terapi som får mig att känna lugn och ro. En flykt från det stressiga samhället och vardagen, kan man väl säga. Så det är jättebra att rita, att man hittar sin grej liksom. Och att kunna få visa upp vad man gör dessutom är ju fantastiskt otroligt, att kunna få lov att hjälpa till och samla in pengar till hälsogalan. Sagan är vitt sann, äldre än vårt land. Känner knappt varann, men mirakel sker oväntat ibland. Först en liten gest, båda den förstår, rädd att missförstås, odjuret förgås, skönheten består. Om jag ska ta en jämförelse. Om vi nu skär oss i handen. Om vi börjar ta bort skorpan och titta om såret läker, vad händer då? Vi är alla överens om att det inte är speciellt bra, va? Nej. Men det är så vi gör när vi har problem. Det är så vi gör när vi mår dåligt. Vi är ju och krötar i det, som jag vill säga. Jag är från Småland. Vi krötar i det. Vi pillar och pillar och pillar och pillar och pillar. Det är precis samma sak som vi tänker och tänker och tänker och tänker och tänker och ska försöka lösa våra problem. När problemen bara består av tankar. Vad jag säger är att vi har en medfödd förmåga att navigera i livet oavsett hur våra omständigheter ser ut.
Några år sedan då hade vi ju massa små barn hemma. Och då sitta på toa hos oss, det var som var på Ullared. Alla jävla skulle vara där. Det var fullt hela tiden. Man fick aldrig sitta i fred. Nej. Så att nu blir det stand-up. Är ni med på det? Applåd på det tycker jag. Applåd. Ja. Yes. Koppla bort hjärnan nu. Det är bara massa skit som kommer ur min mun här från Staffanstorp. Ja. Nej, men så har jag en liten flicka också. Förra veckan så var hon på simskola i Lund. Ja, och då skulle jag hämta då Emilia. Och då är ju hon Ludmilla, simlärarinnan. Underbar människa, underbar. Och så säger hon, åh, Emilias mamma, ja. Och Emilia är så duktig. Ja, men vad kul, säger jag, att någon tycker det. Ja, och hon är så duktig, simma med brösten, ja. Och nästa vecka vi tränar flyttningar. Ja, tänkte jag, det visste jag inte att hon var så mogen. Hon är ändå bara 6 år liksom, ja. Sånt är livet, så mycket falskhet bor det här. Den man förlorar vinner en annan. Så har vi vännen som du har kär. Han kom om våren som en vårvind. Min kärlek fick han och allt han tog. Men så kom hösten och all min kärlek. Hans ord var evig, bara du. Sånt är livet, sånt är livet. Som vilken fall. Det kan inte bli bättre. Jo, det kan det. Låt oss ge dem en tavla var. Här ska ni få specialtavlor. Som titta vän mot publiken och visa. Så fint. Tack till alla er i publiken för att ni har tagit er tid att komma hit ikväll. Jag tror att jag talar för hela 1,6 och 2,6 miljoner klubben. Från hjärtat tack till alla ni som har stått på scen och givit av er själva och gjort vår kväll så berikande. Så att stor kärlek till alla och tack för ikväll. Tack så hjärtligt. Tack själv. Bra jobbat. Till er också, alla underbara eldsjälar som har varit med och verkligen arrangerat det här. Ja. Håll till allting. Tack. Bra sagt. Och ljud. Ja. Ljud och ljus. Måns. Tack så mycket. Tack så mycket.